Ni har inlett med två segrar den här säsongen. Väldigt skönt för oss runt omkring. Vad känns extra bra de här två matcherna? Nej, men som du säger, vi har kommit ut med två vinster. Det är ju såklart jättebra. Kan inte få bättre start på säsongen. Men vi har, tycker ändå, vi har kommit in i ett bra spel och ett bra flow. Så att det är väl helheten vi tar med oss. Alltså, vi har ett bra försvar och ett bra anfallsspel. Jag tycker det är svårt att peka på några specifika saker. Men vi har vunnit två matcher av två, så att det är väl det som är bra. Ja, ni vet ju ändå inte hur det är att förlora, även om man räknar för säsongen, 11-0. Ja, precis. 11-0 kanske inte är jättevanligt att man går, men det är väl jättebra. Man vill vinna hela tiden och ja, ingen idé att förlora direkt. Ett annat obesegrat lag är ju nästa som ni ska möta, Norrköping Dolphins. Ni ligger 1-2 i serien nu efter två omgångar. Är det speciellt? Ja, men såklart det är speciellt. Båda lagen har 2-0 och troligtvis kommer in med väldigt högt självförtroende. Det är i alla fall vi. Vi känner att vi har ett bra självförtroende i laget och alla är på topp. Så det tror jag de har med. Sen har de spelat lite mer matcher nu i det här Europaspelet. Så de har väl, jag tror de åkte på någon förlust här senast. Men jag tror de har högt självförtroende som oss. Så det kommer bli en tuff match, absolut. Vad vet ni om det nya Dolphins då? Vad vi vet, alltså de är rätt tunga inside fortfarande, med tre stora, riktigt stora och bra killar. Men sen, de känns som att de är alltid bra i Norrköping, alltså man kan inte räkna bort dem. De kommer tillhöra topparna, så att det kommer bli en tuff match såklart. Så att det gäller att, för oss gäller det nog att springa på dem väldigt mycket, hålla ett högt tempo genom hela matchen. Så att trötta ut dem lite, för att de är, känns som att de är lite långsammare än vad vi är.